Hjärtligt välkomna till Sparpodden, ny vecka. Denna gång sitter jag här med Carl Armfelt och Erik Springhorn. Välkomna! Tack så mycket. Tack, tack. Det är ett härligt år, börsår vi har i ryggen, eller ja, vi är bara här. halvvägs igenom. Men, men vi har haft både en kraftig, ett kraftigt fall och en, ett riktigt rally. Mm. Var det det här ni såg framför er i början av året? Självklart, in i minsta detalj. Oj, då vill jag veta, vad är nästa krasch? <laughs> Nej. Nej, men det är ju jättesvårt. Och, alltså, det är en sån här grej som ingen hade någonsin kunnat förutspå. Och att det inte skulle bli jo, det kan man ju visst göra. Det här är epidemiologi. Det, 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 det kommer hela tiden, Jaja. men man vet inte när. Det är väl det. Man Exakt. vet inte hur smittsamt, hur många kommer som blir bli drabbade och vilken dödlighet. Och men att det kommer såna här grejer. Det, det är ju ingen Exakt. svart svan. Det var någon som kallade det för en grå noshörning. men nej. Ja, men Det är det ju kanske, då. men precis. Det är ju inte en svart svan för vi vet att pandemier och epidemier uppstår. Men det är ju just det här att veta vilken skala. för ja. MERS hade ju lika väl, eller sars hade lika väl, eller ebola hade lika väl. Men mm. ingen mm. av dem fick ju den här magnituden. Men hur gör ni då inför framtiden? I och med att vi inte vet vad framtiden är, men hur, hur förhåller ni er till att sådana saker kan ske. Sådana saker kan ske imorgon eller i övermorgon. Nya sådana här eh, oförutsägbara, extrema händelser. Alltså, det, det går ju sällan för oss att dra en generell slutsats. Ja. Man måste verkligen nörda ner sig och tänka. En observation är att för de digitala bolagen så är det på sätt och vis bra. Digitalisering sker fort, fortare. Eh, som alltid, man blir ändå lite mer rädd för bolag som inte har lyckats kommersialisera sig. Lägger lite mer tid och vikt vid bolag som har en lång historik. Definitivt. Men egentligen så, det är klart sådana här grejer kommer ibland. Det kanske inte förändrar egentligen vårt scenario så mycket heller. Utan det är ändå ganska mycket business as usual. Så, att, så att ja. man får ju försöka. Om det är något som man har insett i år, det är att mjukvarubolag och de få bolag som kommer kunna växa nu, det har ju blivit en stagflationshedge. Så Allt annat lika får vi leta med lite högre värderingar på mjukvarubolag. För vart hittar du tillväxt? Och hur ska du prisa tillväxt? Och Allt annat lika så blir ändå, tillväxt blir lite dyrare nu. På, på gott och ont. Ja. Och vi, till syvende och sist så sitter vi ju på något sätt i en, en, den bekväma situationen att vi inte, inte har sagt att vi, vår investeringsfilosofi är att bevara kapital i varje given stund utan Jag hoppas att det är tydligt kommunicerat. Alltså, det är en aktiefond. Aktier rör sig upp och ner. Det kan, det kan lika väl gå ner i morgon som, som upp. Och vi, vi, vi kan inte garantera att inte fonden Nej. inte följer med ner när det väl händer. Så att, och, och så är vi På något sätt via vår avgränsning till tydligt innovativa, eh, kallade snabbväxande bolag som, som i grunden någonstans ändå är lite icke-konjunkturkänsliga. Och det är en ju en de som verkligen gynnades i, i den här kraschen. I de digitala bolagen som du är inne på Karl. Ja. Ja, definitivt men, har, de, har de klarat sig bättre. Det, det går inte. Men, men, på, men tillbaka på din stag, stagflationshedge. Det är ju då givet att vi inte får en tillväxt i omvärlden uh, och, och då kan man acceptera lite dyrare priser. Ja. Vad händer om vi får massa tillväxt i sei, industri eller liknande? Nu känns det ganska avlägset, men Ja, men då har ju industri och alla, alla sektorer faktiskt ännu mer pengar att investera i att mm. digitalisera sig för att de måste det. Ja. För annars är de borta om 10-15 år. Digitalisering är nästan en oundviklig trend som alla rör sig mot mer eller mindre. Liksom. Ja, det är, o, tas ju obevekliga steg i den här riktningen hela tiden. Ja. Det är, men så här, hur kände ni mitt i, i liksom kraschen? När det var som allra mörkast där i mitten på mars? Om man mådde bra, då var man inte frisk. Nej. Så att, så att, om man skulle jämföra här med hösten 18 ja. där hade en flash crash och en ganska stark nedgång i tech. Så allt annat lika, den här perioden har ändå varit tuffare ja. på alla sätt och vis. Mm. Eh, då kändes det som att det var en väldigt temporär och kortsiktig nedgång och att V-shaped recovery var väldigt sannolikt att se. Nu är det ändå fler faktorer som har rört på sig. Så att Självklart mådde man väldigt, väldigt dåligt där mitt i. Mm. Det vi hade huvudfokus på var att inte göra några stora misstag. Att inte sälja av något bolag i, i stundens hetta. Eh, att, att inte göra något som inte var återkalleligt. Och, eh, sen hade vi så här, lite stolpe in i hur vi var positionerade i början av året. Vi hade en stor kassa. Vi tog upp den lite grann. Eh, och, eh, vi sa ju att vi skulle ha större fokus på lite större bolag. Så vi kan inte heller bara vända upp och ner på vår investeringsprocess. Den är vad den är. Vi har varit disciplinerade, men vi kan ändå vara lite lite taktiska. Och det har vi varit. Ja, vi, att, och sen så någonstans Nu när vi har börjat se en, en, en förbättring så, så har vi varit mer aktiva. Ja. Vi har sträckt ut klona en bit. Vi har tagit det lite mindre bolag när de gjort emissioner. Mm. Men, men vi tror väl ändå att du måste analysera varje bolag. Du måste analysera varje situation. Du kan inte bara göra någonting för att du alltid har gjort det. Nej. Det går inte efter en corona. Nej, alltså vi kan inte gömma oss för, för turbulens på marknaden, men vi kan ändå ha ett slags mentalt dragspel så man kan dra ut riskviljan eller dra ihop den lite grann och, och, och vara lite mer försiktig. Fokus på likvid, lite mer likvida, ännu högre kvalitet, kanske lite större storlek på bolagen i och inför, helst inför, då, perioder av turbulens. De är svåra att förutspå givetvis. Men, men jag antar för er då. Eh, er strategi är ju eh, generellt sett mindre bolag, teknikorienterade eh, med, med liksom hög tillväxt. Digitala, hälsa, mjukvara och så vidare. Mm. Sen får man då använda, antar jag, lite större case där likviditeten i aktien är högre. Mm. Så att man kan vara lite mer flexibel eller taktisk. Jo, men och Det viktiga är ju att, att om man nu vill göra det, då gäller ju att de här innehaven som man väljer att de ändå kvalar efter de principer, Just det. alltså de kvalifikationer som vi vill se. Ja. Vi vill se kombinationer av, av, av god tillväxt och hög lönsamhet. Bra kassaflöden som bolagen har bevisat förmåga att återinvestera för att vi ska få de här ränte på ränte mm. Sen är det ofta så att de flesta analoga sektorer, stora bolag har en lägre tillväxt. Mm. Det går nästan alla att komma ifrån det. Det som är unikt för mjukvara är att det finns gigantiska bolag och monopolister som har väldigt fin tillväxt. Och den, den korrelationen finns ju inte i den analoga industrin. Att vissa sektorer, som inte minst ett Google, eller ett Microsoft eller ett Facebook, du blir nästan som en monopolist och kan ha väldigt fin tillväxt. Så att, som sagt, så länge vi hittar ett bolag som kvalar på egna meriter, så är det klart att i snitt vill vi alltid ha små bolag i portföljen. Men vi behöver inte göra avkall bara för att ha några stora. Men om man får utmana den eh, tanken lite. alltså De här stora bolagen som fortfarande har enorm tillväxt. Amazon, Google och så vidare. Mm. Här, kommer det fortsätta? Kan, kan det där fortsätta? Kommer inte någon inse snart att de är monopol? Ta Google och Facebook det upp. Ja, men förlåt, men Google och Facebook tillsammans. Mm. Har under flera års tid tagit 110%, 120%, jag vet inte, över 100% av tillväxten av reklamkakan. Så resten av kakan har varit konstant eller fallande för all annan media än de två. Mm. Hur länge kan det fortgå? Jag bara, trolig, naturligtvis inte evig tid, Nej. men för försvarbar tid. De har ju inte sån gigantisk del av det totala reklamkakan ännu. Nej. Bara som exempel. Nej, men, verkligen. Så, alltså, de är ju otroligt duktiga på det. Men jag bara tänker så här: det finns politiska risker och när, när man inser att EU inte längre accepterar de villkoren Google ställer och sen så bryts mm. det upp. Det är unikt för varje ja. enskilt bolag, men, men det är ändå en poäng i att det finns ja. en annan faktor där. I ja. att stora bolag faktiskt kan växa väldigt fint i en digital värld. Sen kommer vi, vi, vi kommer inte investera i FAANG i den här fonden. Och, och, uh, vi letar väl snarare efter bolag som har samma liknande karaktäristika. Mm. Inte monopolister, men de, de har samma nätverkseffekt som driver deras affärsmodeller. Ja. Som är lite mindre. Det, det, det är det perfekta för oss. Ja, Verkligen. Men du sa också någonstans däremellan att det varit väldigt emissionsintensivt år än så länge. Och Det är ju det man har kunnat läsa om i tidningarna också, att TIN går in som garant i många emissioner. Allra här senast så hade jag ju bara med er i, i, i en videoklipp om Pexip. Just det. det blev ju en ganska lyckad notering. Det blev en fantastisk <laughs> notering på alla sätt. Ja. Och, ja. Och, eh, vi tror ju att det alltid är viktigt för oss att försöka göra saker som är svårt för privatpersoner att göra själva. Ja. Eh, IPO är en sån sak. Och de här emissionerna, eh, det är egentligen de som varit med i år. Det blir för många fler än vad man hade kunnat gissa. Mm. Och det är egentligen två huvudspår. Dels de som vill göra fler förvärv och de känner att tiden är rätt nu. De är framåtlutade att tänker kapital. Eh, och dels de som vill accelerera kommersialisering. Mm. Det kan vara ett medicinteknikbolag eller ett mjukvarubolag som har något som funkar men nu vill ta upp tillväxtambitionen lite. Ja. och Alla bolag är unika, men om något ett trendspan vet att det kommer vara fler såna här emissioner både i sommar och i höst. Mm. Vi kommer inte vara med på allt. Nej. Och Det kommer både vara de bra bolagen och de dåliga som vill ta in pengar. Och Det kommer ibland vara lite svårt navigerat Men, men eh, om vi kan vara lite mer framåtlutade och ändå våga fortsätta med emissioner, om det är rätt, ja. även när det blåser lite snålt, det tror vi ändå över tid kommer att vara bra för, för andelsägarna. Jag, jag hade på tungan när du sa att Pexi blir en bra IPO. Det vet ja. vi inte. Alltså det, är ut, alltså det är alldeles i början. Men börsintroduktion är faktiskt ett område där den extrema kortsiktigheten och det långsiktiga scenariot faktiskt gifter ihop sig lite grann. Mm, Man tänker, nej men om, du, om du får en bra start. Mm. Om, du, om du får en, en, begyn, en, en tidig optimism och, och bör, aktien går bra och du bygger förtroende successivt och, och kanske aktien tickar på lite grann. Då plötsligt, så, så om ett par år, kanske du befinner dig i en situation där du har en jättebra värdering, en schysst multipel som du kan försvara. Mm. och Så kan du använda den här aktien för att göra jättebra tilläggsförvärv. Ja. Och så vidare. Och man får behålla ägarna. Alltså det har vi ju sett så många exempel på. Ja. Inte bara i fonden, men på marknaden generellt sett de senaste åren. att, att Gör du en, en vettig transaktion, priset på ett rimligt sätt, har, tar in ankarinvesterare, och, och se till att, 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 att det blir en bra initial utveckling så kan du faktiskt bygga någonting långsiktigt också på det väldigt kortsiktiga momentet som börsintroduktionen är. Men, och hur gör ni den analysen? Hur, hur säkerställer ni att Pexip skulle vara åtminstone då, bra flygande start? Det är jättesvårt att göra. En faktor är ju att analysera säljaren. Mm. Om du har en målare som du träffar en gång i ditt liv, vad är instrumentet för att han ska göra ett bra jobb? Vem, vem är säljaren? Är det nya eller är det gamla aktier? Vem, vad, vad har man för tidshorisont? Så att, eh, generellt, då, bolag med ägare av kött och blod som gör det för att de tycker börsen är en bra plattform långsiktigt. Det, det ökar ju oddsen. Ja. Men återigen, alla situationer är unika. Eh, när det är ett riktigt bra bolag så är ofta värderingen väldigt hög. Mm. Då kommer du in och så säger så här vi vill gärna vara med. Vi ska ta en gigantisk del av transaktionen, men du måste sänka priset 25%. Det är inte heller jättelätt. <laughs> så att alla, alla situationer är unika, men, men det man kan göra är att man kan tjata om hur viktigt det är att köpa sig lite goodwill och att vara långsiktig. Det kan vi göra. Och Man kan också peka på tidigare transaktioner. Vad det finns för värde att till exempel ha med ett ankare. Mm. Men, men det är alltid jätte, jättesvårt och det är det svåraste i vårt jobb är att vi måste ofta göra avkall på något. Ja. Det finns ju inga perfekta case. Så vad gör vi avkall på? Vi skulle ju aldrig göra avkall på affärsmodell. Nej, men, det måste men... ju vara värderingen antar jag. Ja, det är oftast alltså, i det. Men det är, men det är också alltid en grad, gradskala och det är inte alltid tydligt. Så att det är och svårt vi att är inte bargain hunters. Vi, vi, vi argumenterar aldrig för, för lägsta möjliga pris utan rimligast möjliga pris mm. som ö, alltså maximerar chanserna till att, att säljaren är nöjd och att ändå nya aktieägare blir nöjda och att man får en positiv långsiktig resa tillsammans. Ja. Konkret i Pexips fall det var det var ju lite, eller väldigt speciellt av många andra skäl. Det var, det var en, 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 en process, en anka process som sköttes helt digitalt. Ja, det måste vara Man satt inte ner så här ja. och, och det är ändå nya människor. Det, det är en sak att, att prata med sitt etablerade nätverk och så plötsligt <laughs> bara ses på video. Ja. Men här var det liksom en, en, en start via video vilket var väldigt speciellt. Mm måste jag säga, alltså rent mellanmänskligt. Och sen, faktum att den viktigaste delen av processen var ju precis i mitten av mars. Ja, där det var alltid. som alldeles, alldeles mm. brunast. Ja. Och Jag vet inte exakt vad som kan ha påverkat men det, det var ändå... Nu efteråt känns det ju skönt och man kan vara stolt över att vi ändå var, var med. Men, men det känns som att nyckelpersoner, det är ju alltid en, ett viktigt Eh, ingrediens i, i en framgångssaga. Att det är rätt människor som exekverar på den här affärsmodellen. Så att Det måste ju vara en stor del av ert jobb, att bli liksom människokännare. Och eh. Det är otroligt svårt. Ja, det, <laughs> det, det, det finns. Nu kommer vi inte nämna något ja. enskilt bolagsnamn, men det har ju varit perioder där vi har varit investerat i bolag och det har haft en fantastisk VD som ja. vi tycker är helt outstanding. Och sen har personen slutat så visar det att det var helt fel person. Mm. Det var en väldigt mm. duktig kommunikatör eller en väldigt karismatisk individ men att produkten kanske inte gick i rätt riktning. Så Det är klart, det börjar och slutar alltid med människor. Det är det viktigaste. Det är de vi träffar. Det är där vi gör jobbet. Men det är väldigt svårt alltid. Alla bolag är väldigt optimistiska. Menar, Alla är vd är optimistiska. Ja. Om du ska starta ett biotechbolag och du tror att ditt läkemedel aldrig kommer lyckas, då, då kommer du ändå inte vara vd för det här bolaget. Så att, det finns väldigt mycket bias. Men om något då, då är det väl att eh, organisk tillväxt ljuger inte. Nej. Om ett bolag har växt 25 procent och den intäkten också kommer från ett annat bolag än dig själv. Det är ingen aktivering. Mm. Då betyder ju ändå den här organiska tillväxten något. Speciellt om man kan se att det där, den där organiska tillväxten den kom inte gratis via någon slags Windfall marknadstillväxt. Eller att de faktiskt har, de har gjort någonting som har att, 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 att skapat de där 25 procenten. En medvind kanske det är tio eller något sånt där. Medvinn, och det den är ju att hela jo, tekniksektorn det, det tillbaka alltså, ja. till Ledningspersoner är viktiga. Ja, Nyckelpersoner är viktiga. Men det, det viktiga är ju den kultur de sätter ja. och den organisationsstruktur. Organisationsteori är ju det som är det mm. intressanta här egentligen. Så I en optimal värld så skulle man ju ha en fullständig överblick av alla bolag ner på liksom sista anställd nivå. Men det, det är omöjligt. Men man kan ändå hitta några kulturmarkörer. Uh, ofta när man, när man pratar med bolagen. Ja, vi, en, en bra känsla för om det är både en visionär men också ekonomisk eh, liksom, förståelse och kunna exekvera faktiskt visa på ett resultat. En, en tanke som jag kom på här nu som är lite intressant. Om ni då liksom utsätts för att försöka lära känna och förstå människor. Eh, någon gång måste ni ha för, liksom, funderat på varandra. Vad är era egenskaper som ni kompletterar varandra eller där ni går emot varandra? Det viktigaste för oss är att vi har enats kring en investeringsprocess. Så vi har lite samsyn kring vad vi letar efter. Ja. För Och det vi, står vi, väl i vi, fondbestämmelserna? Ja, fondbestämmelserna är det yttre ramverket. Där mm. sen själva investeringsprocessen för vilket bolag vi letar för inom ramverket för fondbestämmelserna, det är mycket mer snävt. Ja. Så Man måste ha enats kring en process om man ska vara disciplinerad. För om man inte har någon process, då kommer det gå bra ett år och sen går det dåligt nästa. Då har du ingen aning. Då, och och sen Samtidigt, vi är olika personer. Mm. Vi, vi har ibland, vi kan komma från ett möte och har olika syn på hur mötet var. Mm. Det är naturligt. Men, Bara för att jag sätter från det hållet och du har sett det från det hållet. Så, men, men Vem är vem då? då? Vem är, det känns ju generellt sett som att du är, du är lite mer framåtlutad, Karl lite mer på hugget, lite mer ung och hungrig. Erik lite mer... Testosteronfri. Eh, liksom. eller sådär typ. ja, men lite mer eh, lugn, kanske kan se lite övergripande. Så, jag vet inte, du generaliserar. Ja. Det, det, det går inte att generalisera. Och, och I ärlighetens namn, när vi tittar tillbaka över bolag. Ibland är det någon som hittar ett bolag. Ibland ja. det är det en andra personen som sen säger det här var ju fantastiskt, ska vi inte ha mer av bolaget? Det är jättesvårt. Det, här är, en så, det är en så kreativ process, mm. så det går inte att isolera enskilda case. Så det är jättesvårt att ge något men slags... Men vad kompletterar feläkt. ni varandra då? Herregud, men det är så, beskriva sig själv och, och, och de här Herregud, kollaborativa. Vi, för, det första svaret är ju att vi, vi, det går inte en dag utan att vi har ett bra garv. Okay. Ja. Eller hur? Det är fortfarande kul att komma till jobbet, det kan ja. vi erkänna. Det är på något sätt det viktigaste i, om man ska vara kreativ. För det, är, det är ju en kreativ, ja. kollaborativ process. Mm. som jag, jag känner att den låter sig inte beskrivas Nej. så här lite snabbt utan att ha tänkt igenom. Mm. Men, det, men det känns som att uh, bara faktumet att, uh, uppenbarligen har ni hittat någonting som funkar. För ni har ju jobbat tillsammans under en ganska lång tid. Mm. Uh, eller åtminstone ett gäng år. och, och uh, menar, Om man bara ser till hur det har gått så har det varit ganska lyckosamt. Uh, bra resultat, uh, både i den tidigare fonden och i den här fonden. Flygande start, än så länge. Det är ju vad är det nu? över ett och ett halvt år sedan ni startade. Alltså, ska uh. man summera den här perioden, första året var ett uppstartsår. Ja. Och vi hade någon teori om vad vi ville bli och vad vi kunde skapa värde. Och I år har det varit ett, ett kvalitetsår. Att bygga kvalitet mm. i investeringsprocessen, ja. i anställda inom operations, eh, inom hela vårt ekosystem. Runt, runt omkring fondbolaget. Jag tycker ändå att Pexip är ett bevis för att nu vi nu kommit till den tidpunkten i TINS historia att vi är relevanta mm. och att vi kan göra det vi hade hoppats att vi kan göra. Mm. Och någonstans Man måste vara långsiktig när man jobbar med det här. och Det är inte superlätt att vara långsiktig när det är en startup eller när det har haft igång fonden ett halvår. Och det kommer en pandemi liksom, flygande från vänster. <laughs> det, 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 men te, Tesen att, att, att äta kakan har den kvar som jag brukar kalla det. det den, den har testats på ett unikt sätt och vi är, så här långt har fonden, och processen och investeringsfilosofin bestått provet. Mm. Och det känns ju jättekul, men framtiden har det säkert nya intressanta bajsmackor. I, i, i <laughs> Börsen ja. är ju en, en fantastisk plats. Först kommer en krasch och hela ekonomin stannar upp, men sen så rusar det. Mm. Men, men vad så här, tänker ni Tänker ni vart börsen ska? Eller är det, det är ju inte irrelevant för det påverkar ju uppenbarligen. Dragspelet påverkar ju. Ja, det, det, liksom men, men vi har ju ingen konkret marknadssyn. Det är inte som att ni nu ökar på kassa för att förr eller senare måste börsen kalibrera sig med ekonomins utveckling? Eller? Nej, inte riktigt, det i någon förenkling. Men, men om det är något som jag funderar på nu inför sommaren är att om vi ska leva i det här klimatet där det kommer lite fler emissioner så tror väl vi att det kommer vara en ganska opportunistisk tidsperiod. Ja. Både under sommaren och även under hösten. Det är nog bra att ha lite torrt krut. Mm. Det är inte så att vi ökar upp kassan och säger nu ska man dubbelkassa dubbel kassa för börsen ska gå ner. Men det är ganska bra att ha lite eh, ja. reservkapital så man faktiskt kan agera fort. Ja, jag det tror kommer jag, att uppstå ja. situationer och det kommer definitivt vara både emissioner men även tror jag vissa rapporter i Q3 och Q4. Mm. Så kommer nog vissa att säga vad är det som händer? Ja. Det här ser jättedåligt ut. Och då kanske man läser en rapport och då krävs det att man läser rapporten, att man har känt bolaget i många år för att förstå att det i kontext och kanske ibland träffa bolaget för att fatta, så här, är det här ett temporärt problem mm. eller ska man ja. sälja in av det? Här så, sådana situationer ja, kommer uppkomma. Och sen, sen tror jag inte man ska utläsa för mycket av vår kassastorlek någonsin under någon tidpunkt eftersom vi kommer troligen ha en, en lite större kassa än många andra fonder har i något slags normal läge, för, Just för att kunna vara exekutiva, vara snabba, ta, fattas beslut väldigt kvickt och, och för att göra, investera i, i intressanta situationer. Ja. Så. Och på, och på tal om intressanta situationer. Det har ju varit många emissioner. Vi, vi, vi kan börja med äh, 24 7 Office. Ja. Ja, det är många emissioner år, men vi kör igång. <laughs> vi börjar med den. för den är ändå, jag menar, Mycket av er tes är att det ska vara lönsamma bolag. Ja, kraftig det... tillväxt, men att det ska vara lönsamma. Men det, det är kul, för där har faktiskt bolaget nu slagit in på en linje där man tydligt säger att man prioriterar lönsam tillväxt. Mm. Och det, om man tittar tillbaka på bolagets kommunikation och alla rapporter så är det ja. en, en tydlig riktningsförändring. Där man fokuserar på att kunna växa lönsamt. Och det, det, det är en vattendelare inför den här emissionen. Och Vad behöver de emissionen till då? Och vad är liksom, så här, varför, går ni, varför väljer ni att gå in och tro på det här? För ni ägde inte dem tidigare? eller hur? Vi ägde dem tidigare. Men ägde dem tidigare. Det har alltså. varit ett väldigt litet innehav. Ja. Finansiell risk är ju vårt ja. mått på hur stor positionen är. Ja. Så den har varit väldigt liten. Ja. Men vi tycker väl ändå att de rör sig i rätt riktning. Ja. Att det ändå finns lite tidiga bevis på att de kanske lyckas bättre i Sverige nu. Mm. Även fast de har lite dåligt rykte för att de gjorde en satsning för ett par år sedan som var stolpe ut. Det känns ändå som att CAC till LTV också är på okej okay och sådana nivåer nu. Mm. Och Vi ser väl att det finns ett stort behov av en cloudlösning även för lite större bolag. Mm. Alla kan inte ha Fortnox. Ja. När det blir större och lite mer komplexitet. Så att Det är ett bolag som vi tycker att de, de rör sig i rätt riktning och de närmar sig lönsam tillväxt i en lagom takt. Sen kommer det alltid vara lite svårt. Uh, det de, de, de är inte ett bolag med jättehög lönsamhet i dagsläget. Men det är ändå ett bolag som kulturellt och produktmässigt har en möjlighet att, att, att ta sig hela vägen. Ja. Det, det är det vi känner. Mm. Uh, och, och Det kändes ändå som att i den här situationen så var ett bolag som vi ville stötta. Mm. och Vi tyckte att de ändå har bra argument för vad de vill göra av sin, sin ja, men det är Spännande. Det, är ju, det här är ju inom segmentet mjukvara för er antar jag. Uh, det, är det. det är ju liksom SAS-bolag. Mm. Jag har ganska många sådana i portföljen, om jag inte minns helt fel. Ja, just du, efter, ja, i månaden maj så är faktiskt mjukvara det största segmentet. Ah, Okej. Okay. Ja. Ungefär 30% av portföljen. Ja. Och, och vi är spritt på ett antal bolag. Vart och ett av dem är inte ingen av de allra största positionerna. Men, men mjukvara är ju en väldigt trevlig verksamhet om man kan få till det eftersom har du väl skrivit ihop din kod så kan du kopiera den utan kostnad. Du kan leverera den och sälja den digitalt. Så transportkostnaden och distributionskostnaden är noll. Ja. Så Lyckas du nå vid en viss skalbarhet så har du en otroligt bra business. Men hur, och så här, Ni märker ju också när ni snackar med bolagen hur, hur går försäljningen, nyförsäljningen i sådana här lägen? Även om de är digitala i grunden så kanske de har ganska mycket fysiska möten för att bara ligga, signa äh, affären. Plus att det kanske är Bolag som i sin tur är fysiska, verkar i en fysisk värld. Det, det, det är det. ett helt spektrum och det beror på affärsmodell. Det trevligaste är om det är mycket återkommande intäkter. Ja. När du inte måste hitta nya kunder. Men det som är svårast med ett digitalt möte det är just nyförsäljning. Ja. Den här delen av tratten. Prospektering. prospektering. Prospektera en helt, helt ny kund. Det, det är ju uppenbart. Mm. Samtidigt så har ju alla bolag den sitsen. Ja. Har du en riktigt bra produkt då kanske kunden ringer dig. Så Det finns ju alla kombinationer. Men det är ändå många av de här bolagen som man ser att man kanske kan komma iväg på några säljmöten till hösten. Det är nog inte helt... Nej. helt men sen, och, och sen Rent allmänt, hur mår mjukvarubolag i en sån här kris? Mm. Och, och Kanske många av kunderna som går i konkurs och liknande. Det finns inte jättemycket att hålla sig i, men vi har faktiskt finanskrisen då som exempel. Och då, då var det säkrare att vara mjukvaruleverantör än att ha säkerställt lån i kunden. Just det. Det här exemplet känner jag igen. Ja, för det, det, det var ju, om, om bolaget gick ja. i konkurs eller in i rekonstruktion, att stänga av mjukvaran det var ju som att stänga av elen. Det är det sista man gör. Då är det bättre att långivaren tar en haircut och att bolaget kommer igång och man, mm. man fortsätter betala sin mjukvaruleverantör. Det var erfarenheten därifrån. Men ja. då, det fanns inte lika många heller å andra sidan. Mjukvaran är inte lika stor del av, av bolagens it budget där, Så att Det finns, man ska är, alltid så där fram och tillbaka. kring, är, Kommer det vara likadant nu? Men att, jag tror att vi kan vara överens om att de i alla fall har mer motståndskraft. Mm. Det har i alla fall varit vår, vår syn in i det här. Sen kommer vi, har vi också sagt att vi har, kommer att ha grym koll på körn. Ja. Eh, koll också på eh, man kan tänka sig att man får ganska hårda förhandlingar. på att, att Om jag ska hänga kvar och vill jag ha ett bättre pris. Mm. och Det kan påverka givetvis en skalbar verksamhet, lönsamheten i fråga och kundfordringar och kassaflöden i bolagen. Ja. Det är de viktigaste tre grejerna att hålla koll på. Hur den här krisen utvecklar sig. När vi kommer ut på andra sidan du är säker på att, att mjukvara kommer vara ännu större andel av it budgeterna än vad de har varit. Ja, men det låter rimligt. Men eh, vad är känslan än så länge kring Churn? Är det, för det har ändå varit något mer konkurser än vad det har varit tidigare. Men det har inte, Man trodde ju att hela samhället skulle gå under det ett tag. Känslan är väl att den är väldigt låg. Ja. Men samtidigt så är väl en känsla att när vi träffar bolagen så har inte de heller hela facit. Nej, nej. Det är för tidigt. Ja. Och, och det, det, det kommer nog vara tydligare efter sommaren och Någonstans är glaset halvfullt eller halvtomt. Jag tror ändå att det är lite för tidigt att säga. Möjligen har vi också lite, lite sämre kallade branschdata i kallade det Norden än vad man till exempel har i, i USA. Där har vi kontakter vi har pratat med har ändå sagt att, att ja, det är viss churn inom eh, små och medium, alltså små kunder. Ja. Kön för lyssnarna är ju liksom kunder ja. som avslutar verksamheten. Eller? Ja, att Man avslutar sitt abonnemang, ja, abonnemang. helt enkelt. Ja. Och, och, men att, att det faktiskt, affärsaktiviteten har kommit tillbaka vecka för vecka med accelererande fart här nu ja. sedan fyra, fem veckor i, i USA. Vilket är väldigt mm. hoppfullt. för Vi är ju inte bara i Sverige i, i mjukvarusektorn. Nej, precis. Men fyra, fem veckor. Eh, så märker man att det accelererar? Att, det inte att, det liksom... kom att, att, att efterfrågan kommer tillbaka. Ah, okay. Ja, okej. Ja, det är spännande. Eh, mjukvara, eh, SaaS-bolag. Det är liksom drömmen efter nästa Fortnox. Eh, fantastisk utveckling. Jag, tänker, jag vill hinna med ganska många, så vi får hoppa mm. lite. Ett bolag som jag är ganska nyfiken på, som jag själv eh, har haft, haft med här tidigare i podden. Eh, numera då VNV Global. Tidigare Vostok New Ventures. Där är det ju bara typ i dagarna ni annonserar eller de annonserar att de ska göra en emission och ni kommer vara med i den. Ja. Alltså, attraktionen där, det är väl ganska enkelt. Det är ett bolag som fokuserar på investmentbolag, ja. onoterat. Mycket digitala bolag som har en skalbarhet. Ja. Och Vi har till och med förvaltat fonder tidigare som har ett inslag av onoterat men insett att det är svårt att sitta som publik investerare och också göra onoterat. Mm. Så teorin där det är väl att VNV Global är bättre än oss på att hitta bolag som är i en tidig tillväxtfas. Så bättre att vi investerar i dem och ja. de får springa och göra sin grej och har sin verktygslåda med kompetens som krävs för det. Och Inte minst då, de har ju ett stort bolag nu inom digital hälsa mm. som går väldigt väldigt bra. Babylon. Babylon. Och Vi känner väl ändå att, att de har ju haft det här fokuset på snabbväxande och bolag inom skalbara affärsmodeller ganska länge nu. Ja. De har ändå blivit bättre och bättre i att hitta de här i rätt fas. Och framförallt precis som Lars Wingefors. Mm. De har en governance-modell. att De kan ta beslut ganska snabbt. De har skin in the game. De vågar ändå agera på det de säger. Inte för långa beslutstider. Mm. Och någonstans, Vi träffar ju många duktiga inom, inom venture capital och tillväxtfasen. Men det känns ändå som att de har ett bra anseende ja. och att de har ja, Hittat ett sammanhang där de faktiskt kan vara med till väldigt till, till, okay, intressanta bolag bara, som inte vi ja. kan göra själva. De, Nej, men, de bidrar med något ja. som inte vi klarar själva. Jag kan bara lägga till det här att vi, vi har ofta fått frågan, ska inte ni göra onoterat? Men, men vi har väl kommit fram till att, att det är ett bättre sätt för oss att, att skapa en sån exponering om man så vill. Att, det, att, att investera i ett bolag som, som, som är väldigt duktiga på att investera i onoterat. Har ni blivit så pass stora att ni inte får liksom plats att placera pengarna i de bolagen ni kan? Eller? Nej, är det bara att det nej. är en bra komplettering? Det, är man en publik investerare som bara investerar i publika bolag. Mm, ja. det, det är ett helt annat verktygslåda, en annan verktygslåda. För, om som exempel då. Mm. Om vi investerar i ett bolag som går bra. Då spelar det ingen roll vad vi har för verktygslåda. Vi behöver inte göra något. Vi behöver vänta. Ja. Ja. Men investerar vi i ett onödigt bolag och det går fel. Vi, vi får inte sitta i en styrelse. Mm. Vi kan inte ha någon som är sitter som observatör på alla, alla mötena. Det, ah, okay. det går ju inte. Så det är väldigt svårt för oss då att gå in och byta ledningen eller ge mm. dem kritik eller vad det nu kan vara. Så, så där är Det, är det, det krävs ett annat skillset och det ska man ha respekt för. Ja. Definitivt. Vi skulle kunna vara med på en pre-IPO där det sattes sten att du ska till börsen om sex månader. och Något sånt kanske dyker upp. Mm. Men generellt, man måste ha väldigt stor respekt för att olika delar av den här kapitalcykeln kräver olika kompetens. väl point. Tillbaka till VNB Global. Det är också, de har ju mycket transportsektor. Gettovoi och allt sånt som har verkligen tagit stryk i det här. Ja. Bara så här. Hur resonerar ni där? Då är frågan, vad är ditt perspektiv? För att Voy kan nog bli jättebra nu på två-tre år. Mm. Deras amerikanska konkurrenter är de ligger ner, ja. har det jättetufft. Många har ut i Europa. De är fortfarande det bolag i Europa som har bäst siffror vad gäller intäkt per hoj, mm. payback och så vidare. Så att ett, ett Voi, där kan man nog vara lite mer optimistisk. Ja. Några av de andra, Bla, bla och sådär, de har väl drabbats ännu hårdare. Och där är väl... Men har lite grann pivoterat in. Ja, ja de har pivoterat, men the verdict is out. Ja, det är inte så, är så att klart. man känner idag, blabla bla car är det finaste bolaget i hela Vostok, givet ja. omvärldssituationen. Så, att, eh, så Transportation kanske, det är klart, det är nog inte det finaste de har. Ja. Samtidigt, så här, om du räknar på bolaget och gör en substansvärdering, det kan ju vara som så att uppvärderingen i ett Babylon är fem gånger mer värt än den motstånd man har inom Transportation. Så kan det vara. Men Voi känns ändå som ett bolag som, jag tror faktiskt de sista veckorna, att de har lite mer självförtroende också. Ja. Men, men det är svårt. Men på tal om substansvärdering. Det är så många privatsparare, med inklusive, som värderar investmentbolag. Man kollar mm. på substansvärdet, och vad är priset och vad är mellanskillnaden. Vostok, har ju, eller VNV numera, då, mm. de har ju en enorm rabatt givet till den värderingen vi nu ser i rapporterna. Mm. Den värderingen stämmer ju inte, för det är onoterade tillgångar. Så att de, ja. det, det får man ju anta att en del av de där bolagen behöver skaffa mer kapital. Mm. Därav också varför emissionen görs. Mm. Det de är de tydliga med att det är delvis för att det är kapitalbehov, men också för att vara opportunistiska. Men opportunistiska. Tillbaka till frågan. Kollar ni också på, du, uppenbarligen, du, du pratar ju om substansvärdet, men hur gör ni den hur kollar, är den det är svårt att benchmarka ja. den typen av värderingar i onoterade bolag. Givetvis. Vad vi investerar i är för, förtroende i ja. vad ledningen och Barillot kan göra av det här bolaget, av de här framtida investeringarna. Det är det vi köper in oss i. Exakt, Efter och, att ni och, lyssnade på Sparpodden-avsnittet i januari. Det var då vi kom på det. Självklart. <laughs> ja, men snyggt, jag anade det. Han, ju, han, ju, han gjorde ett fantastiskt intryck givetvis. Ja, men så här, de är ju vad de är. de här. De, men Det man kan säga till, till värderingarnas försvar då är ju att de, de görs enligt etablerade principer. Ja. Det är antingen senaste transaktion gäller, om inte, det inte finns några speciella skäl. Om det inte finns någon annan transaktion då har man ett ramverk för hur man gör de här värderingarna. Ja. Det är, ju, och, och det är ju lite som att titta på en klocka som står stilla. När du tittar Exakt. på substansrabatt mm. eller premie. Mm. Så Om du vänder på det och så kollar du på alla investmentbolag som någonsin funnits i Sverige. Vad är det intressanta? Ja, det blir ju total shareholder return över tid. Ja. Och Där finns det bolag som, i Vostoks fall, de har ändå ett fokus som innebär att det kanske blir lite högre. Mm. Det är ändå digitala bolag, Det är det vi gillar. Och Sen kommer alltid de här bolagen ha lite olika vd eller personer som jobbar där och vissa perioder går det fantastiskt eller inte. Men kolla på total shareholder return över tid eh, för relevanta jämförelseperioder. Det blir ändå det viktigaste. jag bara tänkte vara att det är ändå ganska anmärkningsvärt vad marknaden idag värderar aktien i förhållande till substans. Det är ju en ganska kraftig rabatt. Ja, och Det kan man ju spekulera ganska fritt kring varför. Marknaden antingen inte förstår hur de ska värdera det? Eller har ganska... det är klart att en, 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 Om man bara tänker i optionsteorin, det är klart att en emission i det här läget, det öppnar ju upp för en möjlighet att det finns ja. ett behov att fylla hål. Ja. Så att, jag menar, Det här har ju i alla fall en teoretisk relevant anledning till, till skepsis eller, eller att, att det uppstår en, en rabatt mot uh, ytterligare rabatt. Mm. Det, det är ren ja, ju rent optionalitetstänk skulle jag säga. Ja, ja. Men, men vi, har väl en, vi har väl en annan syn? Ja, ja men, Verkligen. Äh, bara som disclaimer, jag äger själv aktien. Äh, så så att det är spännande bolag. Finns det några fler bolag som vi ska prata med som du äger? Ja, men du, det finns många, <laughs> finns många. Ni kan ju följa mig på Sherwood <laughs> äh, Eller det antar jag att ni gör det redan <laughs> äh, ja, nu. Det är lite kul. Äh, per, jättebra insats. Äh, men ja, vi, vi måste också prata gamingbolag. Äh, det är en stor del av portföljen. Det är bland de absolut största innehaven för er i portföljen. Embracer. Det är ju liksom älsklingen. Jag tror inte det finns någon som inte gillar det bolaget. Eller det finns extremt få i alla fall. Det skulle finnas säkert få som erkänner att de gillar det. E, verkligen. <här> e, verkligen. Och med all rätt, för det är en framgångssaga. E, otroligt många bra förvärv. Tillbaka till det här med emissioner som reflexivitet uppåt ja, och utnyttja ja. det i framtida förvärv och så vidare. Och, och jag med, Där har du varit väldigt duktigt på att dels göra emissioner eh, och sen ta de pengarna till att skaffa nya bolag som har liksom stärkt hela den här organisationen. Men eh, såna här Extremt förvärvsintensiva bolag. Eh, de kan ju aldrig fortsätta i all evighet. Det kan ju inte inte ja. något bolag förvisso. Men, så här, hur, hur, för ni har ju ändå ägt det bolaget ett bra tag nu. Hur liksom följer ni utvecklingen på det? Vad, vad blir för er en trigger på att nu börjar den röra sig i fel riktning? Eller, de har ju en väldigt bra governance-struktur. Ja. Det är det viktigaste. Linge, Tillbaka forsch. till Romariket. Det är en, en bra struktur för att expandera. Eh, vi måste hålla koll på organisk tillväxt. Vi måste hålla koll på, av alla titlar de gör själva nu, mm. hur många lyckas de med? Är det 30%, Är det 60% eller 80%? Ja. Där måste de ändå få någon slags okej, okay, om man ska kalla det för ett batting average. Mm. Ja. Det intressanta med Embracer och största skillnaden nu mot för ett år sedan det är att vi tror väl att efter Saber Interactive, som var det sista förvärvet, så har de ändå tagit ett steg uppåt i anseende i sektorn. Mm. Det finns så många personer nu som tycker att, att Embracer är ett, långt, ett bra långsiktigt hem för mitt lilla bolag. Och om då, något Det är många titlar som varit försenade det sista året. Det beror nog inte på corona. Det beror på att folks krav på kvalitet har gått upp. Det blir svårare och svårare. Ska du släppa en ny titel? Den måste vara riktigt, riktigt bra om du ska ha en kommersiell chans att tjäna pengar på den titeln. Mm. Det innebär ju fragmentering på flera sätt. Men Det innebär att då blir det ännu mer intressant att ha ett förvärvande bolag. Vi, ett såg, bolag ja. Ja. Men vi såg det för, för flera år sedan igen, att, att antalet spel på Steam som st ja. viktig plattform exploderade. Och, och då blir, med den ökade konkurrensen som är nu, det, det finns ju en, en väldigt gynnsam grundmedvind för det här med digital underhållning. Det växer ändå naturligt på något sätt. Men om då fler och fler vill adressera den här marknaden ja, då, då, och, och dessutom där uppstår fler distributionsmöjligheter. Epic har ju verkligen tagit ett grepp och blivit en riktig distributör vid sidan om Steam på PC. Och då blir det ju starka varumärken som kommer vinna det där. Mm. Och, och De som har på något sätt slagit sig igenom glastaket och kommit upp i size, vilket definitivt Embrace har gjort. Ja. För dem såg vi redan då, och, och den bilden har ju bara förstärkts över tiden, att, att de har ju gigantiska möjligheter att köpa upp då, ja, duktiga bolag som inte riktigt lyckas hela vägen. Mm. Men det är ju det i kombination med den egna organiska Exakt. Sen kan var... man alltid fundera kring, kring decentralisera, centralisera, integrera mm. eller låta vara stallet mm. löpa fritt. Det, det... Och där finns det väl inte en homogen väg de alltid har gjort, utan det är väl lite blandat. Eller kör de, är det bara egna stall i princip? Generellt decentraliserat. Ja. Väldigt decentraliserat. Ja, och, och sen då ge dem skin in the game förmodligen. Ja. så att man, man, alla drivs av samma eh, liksom, väg framåt. Men det är ju ett entreprenörsbolag som fortfarande känns väldigt, väldigt entreprenöriellt. Ja. Det är inte så att det kommer dit och träffar någon statstjänsteman. Som, Nej. Utan det, man, man, man träffar dem, det är ju fortfarande ja. ett enormt driv. Ja. Sen så, Det är ju, det kommer nog vara ännu svårare i framtiden att analysera nya titlar. Så för både ett embrace och ett Paradox, då kanske vi ska skriva upp värdet lite på gamla titlar. Och, mm. eh, och, Liksom, någonstans expansioner. Och skriva ner på nya. Och, och ner på nya. Det kommer ja. vara mycket mer svåranalyserat. Och det kommer inte heller vara bara en modell som funkar. Men ett bolag som Paradox eller Embracer de har ju ändå en definierad process för vilka bolag tar de in ja. som underleverantörer. Vilka titlar vill de vara lägger åt? Och det, någonstans, Den processen finns ett värde i. Men jag tror ändå, allt annat lika, i framtiden så ska man tänka sig att det kommer bli svårare att få ut en ny titel. Det kommer inte få så mycket gratis. Men marknaden värderar de ju ändå till en ganska hög tillväxttakt eller tillväxtmultipel om man så vill. Mm. Så att jag menar Även om ni vrider ner eller justerar så att säga, var tillväxten kommer någonstans ifrån. Det är inte säkert att marknaden accepterar det. Alltså, det lägger ni in någon vikt vid det där att det är ganska crowded trade så att säga. Det är väldigt många som gillar bolaget. Höga förväntningar. De har levererat jättemycket historiskt. Men någon gång ja, kommer ju förväntningarna mötas med leveransen. Ja, Så kan det vara. Men, men man ska, en sak man ska komma ihåg bara är att, att om vi tittar på något slags rullande tal här och nu så ser multiplen extra hög ut på grund av att, att eh, Sabre inte har riktigt kommit in i rullande siffror ännu. Så att mm. multiplen kommer ju justeras ner i takt med att de siffrorna rullar igenom. Ja. Alltså, vi ska inte glömma av det. Multipeln justeras för det. kan ju, bedömas vara hög eller låg beroende på. Men, men visst kan det finnas eh, ytterligare förvärvsförväntningar inbakade i den multipeln. Det, det, det kan jag nog misstänka. Ja. Det är väl egentligen första gången i historien också som vi märker att massor med generalister i USA går och skryter om att de har köpt dataspelsbolag i sina catrols Det ja. har ju inte skett tidigare. Och, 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 någonstans, Alla de har inte köpt en Embracer. Men vi märker ju ändå att, att intresset för video gaming companies Exakt. Den det enormt. har ju ökat väldigt mycket. Och det, av for good and for bad. För det, jag menar, det, det blir ju då en, en crowded trade, så att säga. alla ska ha det där och, och alla älskar det där. Men det kommer komma en dag då de inte gör det. Och Då får man sätta det i perspektiv till värdering som alla andra bolag. Ja. Och kanske då att, Vi tror ju ändå allt annat lika, vi måste lägga, lägga mer tid på kvalitet. Vi kan bara vara med de bästa spelbolagen, vi kan inte vara med alla. Det är bra. Det är en bra approach. Och, och, och någonstans, om vi kollar på historien, många av de mest framgångsrika bolagen har varit framgångsrika i långa tidsperioder. Ja. Det finns det fler exempel på. att, att eh, hitta någonting som verkligen funkar, då skulle man, det är det bättre att vara långsiktig. Någon gång då så blir det fel, mm. men i de flesta fall så är det nog troligtvis rätt. Men på tal om en riktig framgångssaga, då, Evolution Gaming. Den har ni varit med eh, sedan de börsnoterades, eh, förvisso då i den tidigare fonden. Ja. Det, är ju, det har gått ganska bra för den aktien. Väldigt ja, väldigt bra. Mm. Och Det är ju verkligen en framgångssaga på alla sätt och vis. Det är, det är de där få som verkligen sticker ut och kanske once in a lifetime eller twice or three times in a lifetime. Så här, hur undviker man att skala av den där när den har gått 2000% och sen missar de där sista tusen procenten. Så att ett säga. klassiskt misstag det är, ju, det är ju att kolla på en kursgraf. Ja, vi kollar aldrig på kursgrafen. Vi kollar ju på det värderingen. Det är ju steg nummer ett. Våga vara långsiktig. Ha lite plåtmage vad gäller värdering. Att kolla på saker som företagskultur, drivkrafter, corporate governance. Det blir ännu viktigare. Det är ju ändå ett bolag som faktiskt vi har märkt, man vill rekrytera personer som är duktigare än en själv. Det är inte alla bolag som jobbar på det sättet. Vi har mm. många bolag faktiskt där det fortfarande är du säger nyckelpersoner, det bara en eller två individer som har drivit upp det här bolaget och fortfarande den här stora eken och trycker ner alla andra plantor. Men där är ju ett bolag där det finns väldigt många talangfulla individer. Och Inte minst USA ja. kan ju bli faktiskt ja. största. Vi, här vi, bolaget. vi pratar ofta om att vi har plåtmage för höga värderingar. Och så där. För det, det jämnar ut, alltså det, De växer så snabbt in i de här värderingarna. Och, och Det sämsta vi kan göra är att sälja något, något riktigt bra bolag. För Vi vet aldrig när vi ska köpa in det igen. Och så vidare. Mm. Men där, det är ju, Evolution är ju paradexemplet för det. Mm. Det har ju så att säga, alltid varit fel. Fel ja, värdering så att säga. Det har alltid varit fel att sälja dem ja. när de varit lite för högt värderade. Ja. Inom situationstecken. För har, De har alltid lyckats växa in i det där. Det är bolaget som har missförstått “Rule of 40”. Ja. Vad är det för något? “Rule of 40” säger att, att ö, omsättningstillväxt och marginal tillsammans ska vara över 40%. Mm. De har både omsättningstillväxt och marginal över 40%. Ja, Det är, ändå, det är imponerande. Men eh, så här, man vill ju att alla ens innehav ska, bli, ska nå den kalibern. Det är väldigt få som i praktiken når den där kalibern. Det är ett så otroligt spännande exempel och just det här med plåtmage, att ni inte skalar av det för mycket. Sen är inte det det absolut största enskilda innehavet. Och någonstans har ni väl behövt skala det liksom längs med man kan vända på det här också. Att, att, det är klart att, någon gång gör man ju fel i att ja. inte skala av någonting som blir lite för högt värderat. För det visar sig att det var den absoluta toppen och, och ja. sen förändrades verksamheten. och, och Tre år senare så är det 90% ner eller något sånt där. Mm. Det är ju en risk alltid i här om man ska leva efter den devisen. Men det, det visar sig ändå att, att det blir oftare rätt än fel. Att ta ett lite längre synsätt. Mm. Att se, Tänka i riktningar. Vad kan det här bolaget vara om några år och vad är vinstmultippen då? Ja. Och, och Så länge det inte är något vi inte ser att det är någon röta i affärsmodellen, nej, då är det, det bästa vi kan göra är att bara vara, vara med. Ja. När var första gången du handlade på Amazon? Uh, äh, men det har jag nog aldrig gjort ens. Okay. <laughs> <laughs> det finns nej, men, i Sverige. De har pratat i all evighet om att jag ska komma in i Sverige. När kommer de in i Sverige? Jag, jag köpte min första bok där för väldigt många år sedan. Jo, men jag har nog köpt. Jo, jag faktiskt. Jag, jag, min chef Martin retar mig ganska ofta för det här, men jag springer med sådana här tåskor. Så att tåstrumpor brukar jag köpa från Amazon. Okay, du, så det var faktiskt. du är Vibrams största kund? Äh, typ, en av dem i alla fall. Så det köpte jag, men det kanske var fyra år sedan eller något sånt. Fem. Alla situationer är ja. unika. Men, men, Och Amazon har ju fortsatt att dess. Det är typiskt typ sådana här diskussioner vi har på kontoret varje dag. Ja. Både kring befintliga eller nya innehav. Och det, är, det är otroligt svårt. Ja. Och det är, betydligt, alltså Men det är kan det. Man ju konstatera att Det är betydligt mm. enklare att sitta kvar med någonting än att köpa in sig i någonting som är i den här positionen. Ja. Där det ser lite för dyrt ut. Ja. Så är det ju definitivt. Och Den kanske man då behöver ha med sig att hellre sitta kvar än att försöka skala ur och sedan hoppa tillbaka. Om det blir billigare. Ja. För det är inte alltid det blir billigare. Och om det vår bakgrund är att vi har lagt mycket, vi ju, från början, småbolag har ju varit vårt huvudfokus. Ja. Och det, där inser man ju på riktigt att om du säljer något, det är inte alls du kan köpa tillbaka. Mm. Och det är kanske är därför också som vi har varit väldigt aktiva i emissioner. Mm. För att inte heller alltid man kan komma in i ett bolag om det inte är en emission. Snyggt. Det låter verkligen på er båda som att det är ett otroligt hantverk, som att ni skrattar varje dag. och vart förbannat kul att snacka med er. Det hann bara bli två av tolv emissioner här, men det är ja, kanske okej. Okay. men jag tänker att det kommer att bli några fler i år, skvallrar ni om lite. Så att vi kanske får göra en uppdatering mot slutet. Se vilka som faktiskt blev de där lyckade och vilka som blev lärdomarna. Men fram tills dess så önskar jag er all lycka till och hoppas att ni får en bra sommar däremellan också. Det känns ju redan som att det här året har varit ett år långt. Så att, se, se långt det här jag, året håller med. Är det. jag håller med. Börsen slutar aldrig förvåna än. Det är väl därför vi uppskattar och älskar det här också. Verkligen. Jag håller helt med. Men Karl och Erik, stort tack för att ni tog er tiden och komma hit till Sparpodden och köta lite aktieskit. Tack själv. Jag tack så det. mycket för att vi kommer. Och Tack till er som har lyssnat. Ni vet som alltid, vi hörs igen nästa vecka. Ciao! Thank you